Vänta. Det här är inte toaletten. Var är jag? Oj, vad hände? Oj, vad är det som händer här? Hallå? Men varför funkar inte det här? Roffe, vad gör du här? Jag håller på min lampa och fixar det. Vad gör du med det här? Jag skulle bara kolla en grej. Okej. Klart att dörren leder till källaren. Jag har bara inte sett det förr. Har den där dörren i öppnarna alltid funnits där? Ja, det är källaren och det är bara för att vara där.